Uppgift nummer tre. Lös ut y ur sambandet 6x-2y minus 2y plus 10 är lika med noll. Det betyder att vi har y på vänsterled och resten i högerled. led. Vi börjar med äh, använda så här. Negativ 6x. Jag vill inte ha äh, 6x där så jag vill ha den noll. Det ska jag göra med 10 också, så har jag negativ 6x minus 10. Den här blir noll, det här blir noll, så har jag bara negativt 2y. Äh, lika med negativ 6x minus 10. Sen vi måste dividera alla termer med negativ 2. Varför negativ 2? Därför jag vill ha y ensam. Jag, vill negativ två, jag, jag har negativ 2 just nu. Jag måste dividera med negativ 2. Om ni kommer ihåg vad jag sa i mina andra video. Kom ihåg att varenda term inte bara 6. Den här blir positiv, 3x, och där är också positiv. 5. Därför är det två negativa det är det, hela tiden är